Vad säger du? Jag blir för mycket än det förut. Hej Elias. Hej. Hej, ska åka till Örjan nu? Ja, vi är på väg till Örjan. Vadå? Nu börjar ju tokigt. Vet du hur du ska bära? Nej. Så. Aj, oj, aj, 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 oj, aj, aj, aj. Ska jag vända mig då? Ja. Men det är inte det vi ska åka med. Nej, men det är tåg. Ja. Har du biljetten då? Ja. Du med? Bil. Vi ska till Borlänge. Ja. Strax är vi det. Och vi ska till Borlänge. Kolla nyckeln. Vad sa du Elias? Den kan vi tappa bort den. Vill du äta den? Ja, då du. Då får vi köpa den. Ja. Men hur ska vi kunna? Jag vet inte. Bam. Vad säger du då Lin? Har du någon biljett som vi kan åka hem med? Där får man åka hem med. Nej. Här har ni då. Jag hittar. Jag tappar den. Så hittar jag den. Lyx va? Vi tittar på biljetten. Ett tåg kommer, vadå? Lastat. Ett tåg kommer lastas. Va? Ett tåg kommer lastas. Nej. Vad är sista bokstaven då? Vad är sista bokstaven? Hur uttalas den? Ett tåg kommer lastat. Ja, just det. Ja. Ett tåg kommer lastat. Wow, wow. Gud vad snabbt. Titta ut genom fönstret, vad snabbt det går. Nu är det. Det är det här för då. Mamma, det här. Om man öppnar fönstret då blir man skitskraj, eller hur? Blir man det? Bra. Där borta är lekvagnar. Jag tog en sån så ni kan leka. Men först måste vi ha biljetten. Ja. Thank you.
Ja, ja. Nu kommer jag på mitt pen. Det är jackan, Elias. Det är jättevarmt. Sista dagen jag äter choklad. Var är det din jacka? Men du kan få en snus utav mig om du är illa. Eller klarar du det tills vi kommer till Uppsala? Vi har ställt en flaska på den där. Och det betyder att man ej får kasta ut. Man får inte kasta ut flaskor. Då kan det hamna på spåret. Sen när de